Vad måste vi göra? Vad ska vi göra idag? Okej, vi kör det i vlogg. Hej där, Linda och Daniel. Jag har ingen smink på mig. Vi tänkte vad ska vi göra? Åka och köpa en present till Hammer. Ja, vi ska åka och köpa en present till Hister, som är en hit på den 8-3 år. Alltså du måste ju, och vi har Elsa som lyssnar på idollåtar. Han får fram. Ja, här tror jag Daniel ikväll. Man ser lite popcornrester, lite godis, gammal cola, fett ofräsch. Det var lite daskigt. Ses imorgon!